Och man får inte det. Han tycker verkligen det är gott. Vad är det här? Här står här och titta. Så kan man inte låta. Han bara tittar på mig här. Han undrar vad det kommer. Ja, riktigt söt det här. Testa Alma. Han måste titta. Jag måste ta bort snön annars så blir det blöt. Det här är inte bra liksom. Nu tror jag det räcker för idag va?